Vi ska prata transaktioner nu. Och vad är då det? Som vi sa förut, det är flera stycken operationer i databasen som hör ihop. Det finns något som heter ACID-transaktioner. Vi ska titta lite på vad det är. Det är förstås en förkortning eller akronym som står för någonting. Och vi ska titta på vad de där betyder. Det där är egenskaper som man vill att transaktionerna, alltså följden av operationer i databasen som har gjort, vad de har för att de ska ha de här egenskaperna. Och det första som man vill göra är att nu transaktioner, det är lätt att man tror att det har med banktransaktioner att göra, att man flyttar pengar på banken. Det behöver inte ha, det kan handla om vilka data som helst. Men just banktransaktioner brukar vara viktigt att de blir rätt. Och för att ta ett exempel, säg att vi har en databas. Och så har vi bankkonton här i databasen. Det här är Kalles konto och det här är Lottas konto, säger vi. Och så kommer Kalle till banken med sin spargris och sätter in pengar. Nu har han 100 kronor. Och Lotta kanske hade 100 kronor sedan förut. Och nu så ska Kalle flytta över 100 kronor till Lottas konto. Eller vi tar 50 kronor så att det blir för lite pengar kvar åt Kalle. Ja, hur gör man då? Jo, det är uppenbarligen två ställen som vi ska ändra i databasen. Så vi börjar med att ändra Kalles konto till 50. Och sen så ska vi lägga till 50 på Lottas konto. Men precis då så går strömmen. Så det här var den ändring som vi gjorde i databasen. Och sen kommer strömmen tillbaka. Systemet kommer igång igen. Det ser ut så där i databasen. Och vart tog pengarna vägen? Ja, de är borta. När sen banken går och kollar i kassavalvet, om det nu hade varit så banker funkar, så hade de sett att det låg 200 kronor där och då har de 50 kronor extra som de inte vet vart de hör. För ska man göra en transaktion, ett antal operationer som hör ihop, och då ska det förstås vara så att alla ändringarna görs. Eller inga. Det kunde ju vara så att man avbröt innan vi ändrade Kalles konto. Och det där är vad man brukar kalla atomicitet. Vi har ju talat om atomära värden i tabeller. Det här är en annan sak. Det handlar också om odelbarhet. Att hela transaktionen ska göras eller inget. Antingen alla ändringar eller inga. Ja, hur kan man göra det? Det är ju helt omöjligt att veta när strömmen går. Ja, ett sätt är att ha en loggfil. Så att när jag ska ändra Kalles konto här, så skriver jag först på loggfilen att jag ska ändra Kalle från 100 till 50. Ja, så gör jag det i databasen. Nu har jag skrivit på filen på gången. Och nu går strömmen. Ja, sen när systemet kommer igång igen. Då, ja, fortfarande i databasen står det 50-100. Men så kan jag titta på loggfilen. Jaha, jag hade gjort en ändring här. Jag hade ändrat Kalle till 100, från 100 till 50. Och vi är inte klara med den operationen. Så då kan jag ändra tillbaka. Så på det viset kan man med hjälp av loggfilen, och man hela tiden skriver varje ändring man ska göra i databasen på loggfilen först, innan man gör ändringen i databasen. Då kan man backa tillbaka transaktioner som misslyckades. CED, det står för Consistency Preserving, eller på svenska konsistensbevarande. Consistency preserving, eller på svenska då, konsistens bevarande, men akid blir det som fånigt.
Det handlar ju om att databasens konsistens, alltså inre, att det inte ska vara några inre motsägelser, ska bevaras. Till exempel det här med nycklar. Att om databasen är i ett konsistent tillstånd före, det finns inga dubbletter på primärnyckeln. Ja, om jag då kör en transaktion och lägger till en ny rad, då är det ju helt enkelt så att den ska kolla att jag inte får några dubbletter. Det vill säga att den ska kolla integritetsvillkor. Och även databasens interna integritet, och med det menar jag de inre datastrukturerna som databashanterare själv jobbar med, som jag som användare kanske inte ser. Till exempel det här med index. Om jag lägger in en ny rad i tabellen så ska jag uppdatera indexen också. Så att det inte blir någonting dumt i stil med att om jag letar efter namn på båtar och går via indexet så missar jag vissa båtar för de har inte kommit in i indexet. Så upprätthåll konsistensen på databasens data och databashanterarens interna datastruktur. I ett hoppar vi över, för det handlar om att ha flera transaktioner. Det däremot, durability. Ungefär hållbarhet. Och vad är det för någonting? Jo, om vi tar Lotta den här gången, som kommer till banken med sin sparing. Och så ska Lotta sätta in pengar. Och så tar Lotta fram 100 kronor ur spargrisen. Vi lägger in det i databasen. Och så går Lotta ut. Och när Lotta står på trappan där utanför så går strömmen igen. Tänk om databashanteraren var gjord så att den höll ändringarna i minne, i primärminnet på datorn. Och sen lite senare så skrivs de ut på den riktiga databasen, på filen som finns på disken. Ja, då kanske den där nya 100-lappen som Lotta satte in här, den kanske inte har dykt upp här i databasen. Utan det försvann i någon buffert i primärminnet när strömmen gick. Och så vill man ju inte att det ska vara. För att när man har gjort en ändring i databasen, då ska den finnas klar. Det ska inte göra något att strömmen går. Och helst ska det inte göra någonting att disken går sönder heller. Utan det ska finnas klar. Och det är det som är hållbarhet. Har jag lagt in någonting i databasen så ska det ligga kvar. I alla fall när man är klar med transaktionen. För att det här kan man ju tycka kanske motsäger lite det jag sa förut. Att vi backar tillbaka ändringar vi har gjort. Men då får man skilja på halvfärdiga och färdiga transaktioner. Man brukar tala om commit. Och det engelska ordet commit betyder ungefär att om man är committed till någonting, då har man bestämt att så är det verkligen. Jag har beslutat mig för att så här ska det vara. Och att committa en transaktion, det betyder att man gör ändringarna permanenta. De ska finnas kvar för evigt. Det finns ett kommando i SQL som heter commit. Man skriver commit. Så blir transaktionen committad. Och det som händer internt i systemet är att det står commit på loggfilen här. Det är så systemet sedan när strömmen kommer tillbaka kan avgöra om är transaktionen färdig och committad eller är den halvfärdig. Är den färdig och committad, då ska vi inte ändra tillbaka någonting. Däremot, om det inte står commit, då var det en halvfärdig transaktion och då ska vi rulla tillbaka. Det kan man också göra som ett kommando, det finns ett rollback-kommando. Att har man startat en transaktion så kan man också avsluta det genom att skriva rollback. Då ändras alla ändringar tillbaka. Det är alltså undo på alla ändringar man har gjort. Alla de här egenskaperna A, C och D, de gäller ju en transaktion. Den ska vara atomär, den ska vara konsistensbevarande och den ska vara hållbar. I däremot, isolering. Det handlar om när man har flera transaktioner i databasen som kör samtidigt. Och då blir det lite krångligt för att
När jag håller på att jobba i databasen, jag är så att säga transaktion och håller på att göra någonting. Ja, då kan det ju vara lite förvirrande om plötsligt ändras data här. Jag ska liksom summera ihop hur många, ja, det ska bli 300, men medan jag gör det så är det någon som flyttar pengar. Nu står det 150 där, nu står det 150 där. Och medan jag räknar så ändras saker i databasen. Så vill man ju inte att det ska vara, utan varje transaktion som körs ska uppleva det som att den är ensam i databasen. Ingen annan får göra ändringar samtidigt. Så kan man göra. Det vill säga, vi kör transaktionerna som man säger seriellt, alltså efter varandra. Bara en i taget får jobba i datorn också. Det skulle bli ganska ineffektivt. Ta de där 10 000 användarna i internetbanken som ska betala räkningar. Ja, bara en av dem kan jobba i databasen åt gången. Det skulle bli väldigt långsamt. Så att man måste ha flera transaktioner som kan köra samtidigt. Men då vill man undvika att de stör varandra genom att göra ändringar som till exempel den där. Och det är det som är isolering mellan transaktionerna. Och vi ska titta på ett par saker som kan hända där och hur man löser det. Vi har samma databas som jag hade alldeles nyss, som är Kalle och Lotta. Kalles konto och Lottas konto. Och låt oss säga att de har Kalle 100 kronor, nu har Lotta 200 kronor. Hon fick in sina pengar från spargrisen. Och så vill vi göra en ändring här. Nu är det, jag ska snäll som jag sätta in en krona till på Kalles konto här. Och hur fungerar det internt? Ja, jag kommer ju att ge något kommando i stil med update konton, sätt belopp lika med belopp plus 1, where namn är lika med Kalle. Ja, på riktigt så har man ju kontonummer och sånt, men jag antar att man har namn på konton. Kalles konto. Och hur funkar det där då? Ja, om jag nu bara kryssar över 100 och skriver 101, då ser man ju vad som har hänt. Men när datorn nu ska lägga till en krona till 100, ja, du vet, man kan inte räkna direkt på hårddisken eller SSD. Det går inte. Utan för att det här ska funka så måste datorn läsa in de här 100 kronorna till primärminnet och till och med lägga det i ett register i processorn. Och där kan man räkna. Och sen måste man skriva tillbaka. Så att transaktion 1, som är jag som sätter in en krona här, kommer att ha sin egen lilla kopia här på 100. Så att det första man gör är att man läser 100 kronor hit. Sen räknar jag och ändrar 100 till 101. Och sen ska jag förstås skriva tillbaka i databasen. Funkar jättebra, men tänk om det är fler transaktioner som jobbar samtidigt. Kalle får lön från sitt jobb. Vi har transaktion 2 här borta. Och vad ska vi göra där? Jo, vi ska lägga till lönen till Kalles konto. Det här kommer att funka likadant. Jag måste också ha en lokal kopia som jag faktiskt kan räkna med. Så att jag tar och läser från databasen Kalles belopp här, 100 kronor. Så lägger jag till Kalles lön, 30 000 kronor. Så att nu är det 30 100. Och jag ska skriva tillbaka. Vi säger att jag hinner göra det. Nu står det 30 100 i databasen. Och den här transaktionen är klar. Den är committad och färdig. Commit, säger jag. Ja, den är färdig. Ja, jättebra. Men vi hade ju inte hunnit köra klart den första transaktionen där jag la till en krona. Så då gör vi det. Vi skriver tillbaka 101. Och nu står det 101 på Kalles konto. Och frågan är nu, blir Kalle glad? Nej. Kalles lön försvann. Vart tog den vägen? Ja, borta. Det här är exempel på
hur två transaktioner kan störa varandra. Och man brukar kalla det här för lost update på engelska, eller förlorad uppdatering. Förlorad uppdatering. Eller ofta säger man lost update, även på svenska. Det var en sak som kan hända. En annan sak som kan hända, det är det vi kallar för dirty reads, smutsiga läsningar. Ja, vad är det för någonting? Ja, säg att vi ska, banken vill summera hur mycket pengar de har på sina konton. Lottas lön har försvunnit, så hur mycket pengar har de på sina konton nu? Jo, 301 kronor. 200% rätt. Så banken gör select sum av belopp, verkar det heta, från tabellen heter det konto. Och vad gör den då? Jo, den läser alla. Hade det varit en tabell så skulle jag rita de här under varandra, nu är de bredvid varandra, men det spelar ingen roll. Den ska summera upp här. Ungefär som banken, samtidigt som banken gör det, så kommer Lotta till banken med sin spargris och så säger hon, nu har jag 1 miljon i spargrisen. Ja, säger banken. Vad bra. Och så ändrar vi här. 1 200 000 kronor. Och så säger banken, ja, men får vi de där pengarna då? Och så tittar Lotta i spargrisen, aha, visst, jag hade visst ingen miljon. Och då kommer ni ihåg, rollback. Banken kommer förstås göra rollback. De backar tillbaka transaktionen och ändrar tillbaka så att miljonen försvinner. Den har egentligen aldrig funnits. Vi bara la in den i databasen lite tillfälligt i väntan på commit, men det så gjorde vi rollback istället. Men samtidigt som de håller på att göra det så kör banken sin summering. 101 plus 1 miljon, det vill säga 1 301 000 kronor, säger banken. Det ska finnas i databasen. Och sen så kör rollbacken och nu står det 200 där. Det där blev ju helt fel. Och när banken går ner i sin kassavalv för att kolla att de verkligen har 1 301 000 kronor, så blir de väldigt förvirrade för att det fattas 1 miljon. För den här summeringen de gjorde, den använde ju det här värdet som logiskt sett egentligen aldrig har funnits. Vi la in det tillfället i databasen och så gjorde vi rollback och tog bort ändringen. Vi tog bort miljonen. Så logiskt sett så har miljonen aldrig funnits. Och det där är vad man kallar dirty reading. Man läser ett värde som man sen gör rollback för att man har inte committat det. Det är egentligen inte inlagt i databasen. Det var bara tillfälligt inlagt i väntan på commit. Och det där är ju en sån sak som man också vill undvika. Så hur gör man för att undvika allt detta? Kan man lösa det med loggfilen? Det man gör är att man använder lås. Om jag nu är Lotta och ska lägga in mina pengar, min låtsasmiljon här, då sätter man ett lås på det kontot. Jag ritar ett litet hänglås här. Och det låset betyder att det är bara den här transaktionen som får jobba med det datat. Så jag kan ändra till 1 200 000. Och den här andra transaktionen då, ja, det är ungefär som man kommer till toaletten och det är rött för den är låst, det är någon annan som är upptagen. Ja, den får helt enkelt stå där och vänta. Den här transaktionen står och väntar på att den första ska släppa låset. Och så kommer de på att Lotta hade ingen miljon, de ändrar tillbaka till 200 och så släpper de låset, de tar bort låset. Ja. Då blir det rätt svar. Då blir det ingen extra miljon här, utan då blir det rätt. Så
Det vanliga sättet som databashanterare använder för att isolera transaktioner från varandra, det är just lås. Det går att göra på lite andra sätt. Ja. Skulle du kunna logga in sig själv i någon summeret-operationer som sen avses på databasen istället för att för varje transaktion ändrar i databasen och sen så att istället att man ändrar själva maximerar man låter databasen själva transaktionen sig själv igen. Man har ju transaktionen hos sina egna data så att säga. Det är liksom det andra sättet. Varje transaktion har, jag ska inte säga sin egen kopia av databasen, för det skulle bli väldigt mycket data. Men i alla fall, en kopia av det som är, just du menar, logga det som har ändrats. Då för att kunna titta på sin egna data så måste transaktionen köra någon där. Man måste på något vis ändå materialisera den, det vill säga ha sina egna data lagrade någonstans. Men det är det andra sättet, att istället för lås så får den här transaktionen jobba med en egen kopia av Lottas konto. Så att i databasen, den riktiga databasen står det 200 och den här andra transaktionen kan jobba med det. Men jag har en extra kopia här som, där kan jag liksom skriva dit vad jag vill igen. Och det är först när jag gör commit som det läggs in i den riktiga databasen. Så det är ett annat sätt. Antingen lås eller egna kopior, man brukar tala om snapshots. Ungefär som snapshot-databas till skillnad från historisk databas. Men det här är då också en kopia av databasen hur den ser ut just nu. Men för en transaktion. En annan variant på saker som kan bli fel. Det är som påminner lite om Dirty Reads. Men som inte handlar om data som aldrig fanns. Det är non-repeatable, eller icke-upprepbar läsning. Vi tar samma exempel med Kalle och Lotta, men jag tar så där ut här för det blir lite väl kladdigt. Vi har fortfarande Kalle och Lotta. Men, det är det. Kalle och Lotta. Kalle har 100 kronor, Lotta har 200 kronor. Och så kommer transaktion 1 här och börjar jobba. Ska göra någonting med Kalles konto, så vi har en kopia här på Kalle. Sen kommer en annan transaktion. Transaktion 2. Och låt oss säga, sätter in en krona på Kalles konto. Ja, läser 100, lägger till, det blir 101, skriver tillbaka, nu står det 101. Och nu är det inte som Dirty Read att vi kommer att ångra oss och ta bort det där, utan vi gör commit. Vi är klara. Det ska verkligen vara, Kalle har verkligen 101 kronor. Men transaktion 1, nu håller den på och ska göra något mer med Kalles värde här, så den läser Kalles värde en gång till. Och nu är det plötsligt 101 istället för 100. Det har alltså ändrats under fötterna på transaktion 1. Och det som kommer att hända på riktigt är förmodligen det här att databashanteraren har läst värdet en gång och sen nästa gång den ska läsa det så är då den ju redan inläst, så den kommer överhuvudtaget aldrig att hämta det nya värdet, så den kommer inte att märka att värdet har ändrats. Non-repeatable read, en oupprepbar läsning. Påminner om Dirty Read, men Dirty Read så var det något som sen backades tillbaka. Här så var det en ändring som var gjord och committad, men det har ändrat sig i databasen. Jobbigt, jobbigt. För än en gång så ser det ju, vill man att det ska se ut för, för varje transaktion som att den är ensam i databasen. Inte så att plötsligt ändra saker på något magiskt sätt för att en annan transaktion gör det. Man vill inte att det ska märkas att det finns andra transaktioner. Och än en gång, det funkar ju om man sätter lås på det här. Jag sätter ett lås på det här. Ja, då får den där andra transaktionen
som ska lägga till pengar, den får helt enkelt vänta tills jag är klar. Och då släpper jag låset. Ännu en sak som kan uppstå, det är vad vi kallar spökposten. Låt oss titta på det. Det är ungefär samma sak som oupprepbar läsning, men nu handlar det inte om att ett värde har ändrats, utan det handlar om att det har tillkommit nya värden. Vi gör kontotabellen som en riktig tabell. Konton med namn och belopp. Och vi har Kalles konto här som hade 100 och Lotta med 200. Och sen så vi såg att oupprepbar läsning var att plötsligt så ändras ett värde. Dirty Reads var att tillfälligt så ändras ett värde, men sen ändras det tillbaka och det nya värdet hade egentligen aldrig funnits. Spökposten nu, det är att plötsligt dyker upp nya rader. Lite ungefär som att jag ska räkna hur många som är här. Och så låser jag dörrarna så att ingen smiter ut och så börjar jag räkna. Och sen plötsligt kommer in ett spöke genom väggen, för ni vet, spöken kan gå genom väggar. Och så är det plötsligt fler personer här. Det är ju jobbigt. Till exempel att medan jag börjar jobba här så dyker upp en ny rad. Skiljer sig från oupprepbar läsning alltså genom att det inte är värden som finns som ändras, utan det är att det tillkommer nya värden. Och skillnaden är också att det är lite svårare för databashanteraren att sköta det där, att hindra det. De där grejerna där borta, de kan vi ordna. Vi börjar med att låsa allting. Ja, jag sätter ett lås på den raden. Jag sätter ett lås på den raden. Och allting är låst, jättebra. Men Orvar med sina 40 kronor här, som dyker upp plötsligt. Ja, jag kunde ju inte låsa den ramen, för den fanns ju inte från början. Och det där är en spökpost som dyker upp. Man brukar också räkna rader som plötsligt försvinner som spökposter, att Phantom Records och Phantom Reads. Men det är lättare att skydda sig mot att rader försvinner, för man kan ju låsa det som finns från början. Hur ska man skydda sig mot spökposter som dyker upp? Revok. Vad sa du? Man kanske kan använda revok så att... Revok, det är ju mer att hindra andra användare från att... Men om vi säger att användarna har tillrättighet... Nej, det jag tänker på att det går ju att sätta ett stort lås på hela tabellen här så att ingen får göra någonting med tabellen. Så att det går att hindra spökposter också. Men det här är tre exempel på saker som... Ja, fyra exempel, det hade ju det här med Lost Update också. Fyra exempel på saker som kan hända när flera transaktioner jobbar samtidigt i databasen. Men det man vill göra är, alltså med lås eller om man har något annat sätt, är att få transaktionerna serialiserbara. Serialiserbara transaktioner. På engelska serializable. Och jämför med ordet seriell, eller serial på engelska. Det betyder ju en i taget. Att man så att säga har ett jättelås på hela databasen så att man bara får köra en i taget. Det sa vi att det blir väldigt ineffektivt. Så att man vill tillåta samtidigt, för säg att två transaktioner jobbar med helt olika data. Antingen helt olika tabeller eller bara olika rader i samma tabell. Och då kan ju de jobba samtidigt. Det gör inget. Men man vill att oavsett hur transaktionerna jobbar,
och är samtidigt, så ska det ge, se ut som, det ska ge samma beteende som om det var en i taget som körde, som att det inte var någon samtidigt. Och det är det som är serialiserbarhet. Operationer i databasen ska utföras på ett sådant sätt att läsningar och skrivningar sker i den ordning när det är samma dataobjekt som om det hade varit en i taget som kördes. Och att effekten blir densamma som att det hade varit seriellt. Det är det som är serialiserbara transaktioner. Och om man sätter riktigt mycket lås på allting, då kan man få serialiserbara transaktioner. Å andra sidan så är det inte alltid man vill det, för vilken nackdel har det jämfört med att bara släppa lös transaktionerna i dit. De får köra samtidigt och ändra på vad de vill. Ja, det blir långsammare, för att ju mer lås man har, desto mer får man vänta. Så i en del databashanterare så kan man välja då hur mycket isolering man ska ha med den transaktionen. Ska det vara serialiserbart eller ska man tillåta till och med dirty reads? Och då är frågan, jobbar vi på en bank och det är väldigt viktigt att det inte försvinner en massa pengar? Eller jobbar vi på YouTube och ska räkna hur många views varje video har? Där så spelar det kanske inte så stor roll om man tappar bort några views här. Det vi ska göra är att vi ska titta på ett exempel här. Nu var det perfekt. Det enda som är lite svårt är att det är svårt att se vad det står här, för att resultaten här på tabellerna som kommer fram blev väldigt smått. Jag hittade inget sätt att göra det större. Men jag ska berätta, vi kan ju göra så här att jag... jag... tömmer tabellen. Kommandorna nu. Delete från... jag har en tabell som heter anställd. Så, och jag måste kunna connecta här. Och ni ser att det stod SQL-servern. Delete från... vi börjar med att ta bort från... jag har en annan... jag har ett par exempeltabeller i den här databasen här. Projekt. Projekt. Och så tar jag bort... anställd. Nu är tabellen tom, hoppas jag. Så det är stjärna från anställd. Jag ska bara köra den där. Så det är stjärna från anställd här. Vi provar en gång till. Delete från anställd. Nu så. Select stjärna från anställd. Och så kör jag tabellen av den. Så. Och nu är tabellen tom. Det står anställnings-ID, förnamn, efternamn och lön. Om ni inte kan läsa de väldigt små tabellkolumnerna. Och nu har vi två stycken fönster här. Vi har ett annat fönster här. Där jag ska göra samma sak. Select stjärna från anställd. Jag markerar det och så kör jag den biten. Och nu ser ni att det står SQL Server och Connect här. Det vill säga, nu kör jag inte mot Mimer, utan det här är Microsofts databas SQL Server som också en databashanterare. Jag kan lägga in en ny rad här. Insert into anställd values Olle Ek får han heta. Han har 100 kronor i lön. Och så markerar jag Olle här. Den säger att en rad påverkades och jag kan ju göra en select här nu för att kolla att det funkade. Så vi ser att det lades in. Och även här i det här andra fönstret som är uppkopplat mot samma databas, så kan vi köra select. Och vi ser att, eller i alla fall om man har bra ögon, så kan man se att Olle Ek dök upp där också. För att det är ju samma databas, det är samma tabell som bägge de här fönstren jobbar mot. Och att vi har två fönster är för att vi ska provköra det här med transaktioner. Jag skriver... men
fast vi kan smittmässigt anställda agerar. Vad sa du? Vi kan smittmässigt anställda agerar. Anställda i det? Ja. Ja, den, det där är en kolumn som är, har autoinkrement, det heter identity. Vad den gör att den, lägger, den hittar på värdena själv, vad den räknar. Och jag har haft en massa värden så att, tidigare så att det råkade bli 26. Men det jag tänkte göra var begin transaction. Det heter start transaction i Mimer. Som vanligt, varje databas hanterar sin egen lilla dialekt. SQL Server kallar det för begin transaction. Och jag skriver begin transaction i det andra fönstret också så att vi har... vi har två transaktioner igång, en i varje fönster. Tabellen ser ut likadant, men jag ska lägga in en ny person här nu. Vi lägger in, inte Olle Ek, utan Anna Ek kan vi ta. Select, insert, eller insert it och anställd, values, Anna Ek. Och så kan vi göra select stjärna från anställd på det här viset. Och titta, Olle Ek och Anna Ek, om man nu som sagt kan läsa väldigt smått. Här i den andra transaktionen så gör vi select stjärna från anställd. Varför blev det inget svar? Det syns inget i rutan här. Någonting inte kommit. Ja, det här är inte kommit. Ja, det är det med lås. Den här första transaktionen har lagt in någonting, men den har inte committat det. Så att om den här transaktionen till höger skulle läsa den, skulle det vara en dirty read. Så det får vi inte göra. Förrän den transaktionen har gjort commit, så att skriver jag commit här, så dyker det upp. Och... nu är den transaktionen avslutad så att jag får starta en ny. Jag gör begin transaction. Så. Och så är det okej att lägga in ytterligare en person. Insert into anställd. Nu tar vi Bodil Ek. Den borde jag börja med A och sen B och C, men det här funkar också. Insert into anställd. Ja, det är bra. Och på den andra sidan så provar vi en gång med select stjärna från anställd. Ja, en gång står den och väntar. Och det är först när man gör antingen commit eller rollback. Vi har ju våran Bodil Ek, jag kan förresten skriva select stjärna från anställd så att vi här till vänster kan se att vi har lagt in Bodil. Men istället för att göra commit nu så gör jag rollback. Det vill säga ändra tillbaka allting till början. Och nu så fick den här transaktionen till höger köra vidare. Och vi ser att Bodil försvann för att vi gjorde rollback. Bodil har aldrig funnits. Vi kan göra commit här. Och låt mig visa en sista sak innan vi avslutar här. Set transaction isolation level serializable. I en del databasanter så kan man då välja, ska jag ha den bästa transaktionsisoleringen serialiserbar? Eller ska jag ha någon annan lite mildare nivå? Eller i värsta fall read uncommitted, att dirty reads är tillåt. Jag gör... sådär. Och sen på den andra sidan så gör jag samma sak igen, förutom att jag glömde bort att jag skulle kopiera. Copy och... så. Och jag tror att jag hade kört den här redan. Vänta. Vad gjorde jag av min... nu har jag satt det där och sen gör jag begin transaction på båda sidorna. Och så gör jag begin transaction här på den sidan.
Jag tror att det är begin transaction. Jag kommer inte riktigt ihåg att göra det en gång till för säkerhets skull. Så, rensa mig. Nu har jag en transaktion igång på varje sida. Jag gör select stjärna från anställd. Så att jag får titta på innehållet i tabellen. Ja. Sen gör jag samma sak i transaktion 2 här. Titta på innehållet i anställd. Ja, det var samma personer. Men motsäger det här inte lite vad jag sa alldeles nyss om att bara en transaktion i taget får hålla på med datat? Bägge fick ju titta på innehållet här och se vilka anställda som fanns. Ah, den är så smart att den kan skilja på läsning och skrivning. De brukar tala om läslås och skrivlås. Flera transaktioner kan läsa samma data och göra select utan att det gör någonting. Däremot när någon vill börja ändra i data, det är då man måste hindra dem från. Och om jag får visa en sak till då innan vi slutar här. Nu försöker jag lägga in en person här. Insert into anställd. Values, vi tar Orvarek med 100 kronor i lön. Och så kör jag en sökkommando på henne. Det tog stopp. Den väntar på något lås. Varför står den här och väntar? Jo, det är ju för att transaktion 2 här har redan tittat på vilka anställda som finns. Och om Orvar plötsligt dyker upp, då skulle ju det vara en spökpost. Så det får vi inte ha. Tills att den andra stänger av sig. Vad sa du? Eller tills att den högra... Ja, tills att den här avslutar. Okay. Och sista saken då, vad händer om jag gör något riktigt dumt här nu? Jag försöker i den andra transaktionen också lägga in en ny anställd. Inte Orvar Ek, utan Sture Ek. Jag lägger in Sture Ek. Och nu står bägge still och väntar på den andra tills någonting händer, nämligen, vad står det där? Deadlock. Det där kan man få i databasen. Första transaktionen väntar på den andra väntar på den första. Och då kommer ju ingenting att hända någonsin. Då har man fått det som kallas deadlock. Och det som hände var nu att databashanteraren efter ett tag upptäckte det och slog ihjäl den ena transaktionen. Då är vi klara. Slut för idag.